Vilka värden har A och B om uttrycket är lika med 0? Så vi behöver A, vi behöver B. För att kunna se den direkt, då måste vi förenkla den. Så 4i multiplicerar vi in, så får vi 8xy och sen addar med 4a i upphöjt till 2. Och sen samma med negativ 2i. Vi multiplicerar in, så vi har negativ 4i upphöjt till 2. Subtraherar med 2bxy. Och det här hela ska vara lika med 0. Så vi ska titta på de som har xy först. Xy, 8xy, subtraherar med 2bxy. Så att hela uttrycket ska vara lika med 0. Så den här måste vara lika med 0 också. För att göra den, då måste jag ha samma konstant, koefficient. Så 8 minus 8 är ju 0. Så det betyder att b är 4. Och vi gör likadant med a då. Så har vi 4. A i upphöjt till 2, så tar vi 4 i upphöjt till 2 lika med 0. För att få den här bli 0, så vi har 4 multiplicerat med 1 i upphöjt till 2 minus 4 i upphöjt till 2 lika med 0. Så 4 minus 4 är också 0, så A måste vara 0.